Du är inte deprimerad, du är lat. Du blev slö för att din mamma var för flat. Du behöver disciplin och hot och tjat. Upp och jobba, annars får du ingen mat. Du är inte deprimerad, du är lat. Du har inte ADHD, du är kass. Utan knark blev det för svårt i första klass. Och din doktor sa, här ska man nog vara krass. Låt han punda, han lär ändå städa dass. Du har inte ADHD, du är kass. Det är bara så det är. Inget mer med det. Så cirkulera, här finns inget mer att se. Du är inte alls laktosintolerant. Ditt problem är bara att du är en fjant. Ja, du fiser utav mjölk, det må vara sant. Men drick öl och sluta prata som en tant. Du är inte alls laktosintolerant. Autistisk när då du är ondskefull. Saknar känslor när en hund faller omkull. Och glömmer bort din mor för krigshistoriens skull. Sånt förtjänar inget språkligt gullegull. Autistisk när då du är ondskefull. Bara så det är. Inget mer med det. Så cirkulera, här finns inget mer att se. Du är inte överkänslig. Nej, du är inte överkänslig. Du är svag. Du behöver hårda tag och hårda slag. Så att du en dag blir lika hård som jag. Synd att agan blir förbjuden enligt lag. Det är därför vi har fler mesar idag. Du är inte HBT, du är pervers. Du har sex med vad som helst. Efter en bärs, ja, det där var visst en man och du bara äsch. Det går bra, igår låg jag med kycklingfärs. Du är inte HBT, du är pervers. Bara så det är. Det är inget mer med det. Så cirkulera, här finns inget mer att se. Du har inte brutit benet, du är ful. Du ser ut som en ilandfluten emul. Det är klart det smärtar att vara ful, inget kul. Du förtjänar ändå ingen stol med hjul. För du har inte brutit benet. Du är ful. Vad sa det? Det är inget mer med det. Så cirkulera. Här finns inget mer att se. Jag spelade med den för något företag någon gång som hade, det var såhär, det var en sån här byggfirma och de hade just haft någon värdegrundsdag som de kom från och så gick jag upp. Jag hade inte lärt mig att presentera på ett bra sätt. Jag kände också att jag var lite om ursäkt för när du gjorde saken värre, för de blev såhär fruktansvärt tyst. Vad håller du på med? Bara, kände man att de bara, ja. Det är pass. Jag tog mig aldrig upp ur den gropen. Åh gud. Peter Kahn, haha, jag gråter av skratt. Tack, Ola. Igår låg jag med kyckling. Ah, det är så bra. Ja, okay. Bara heta kyckling först. Är Ola omskuren? Frågar Stefan. Thomas Hägg, haha, det var för gött. Bra avbrott i vardagsmedia och debattklimat. Ja. Ja, Sofie kom att älska Fredrik skratt vid kycklingfärs. Så perfekt. Okej. Donna in a Cradle. Det känns som den låten borde gått bra hem på en byggfirma. Jag hade också tänkt mig att det kan inte vara det. Byggfirman, det är lugnt. Den kommer högt i tak. Så insmarna kom dit att de kom på. Ja, just värdegrundsdagen också. Vad betyder det här nu då? Ja, men det är så ofta. Och då tror jag det blir extra känsligt. För då är de människor som har
precis fått höra. Ja, precis, så här, allt ni skrattar åt är fel, ja. Har de precis fått höra. Och sen, nu kommer det lite underhållning här. Test för dem. Precis, ska vi se här. Hur många som avslöjar sig. Ja. Avslöjar sina sunkiga värderingar. Ja. Och sitter och kollar ut över publiken och bara, Ove, han skrattade. Han skrattade åt kycklingfärsskämtet. Ja, jag tror det är värst. För jag tror att den här låten kan man köra för hyfsat sådär politiskt medvetna människor, men då tänker de, jag förstår det roliga i det här, och så är det roligt, men om det är folk som känner sig lite osäkra, ja, och, visst. Så tror jag att det är där det inte klaffar. Nej, det var underbart.